Jag går på restaurang, en teaterpjäs, kram ett barn, din mamma, en gamling eller en främling. Ja, onsdag 9 februari, då slopas alla restriktioner nästan för de som är vaccinerade. Och är det rätt eller fel, Magnus Gisslén, som är överläkare på infektionskliniken på Sahlgrenska universitetssjukhuset? Nej, jag tycker det här är rätt, och det är ju någonting som vi har diskuterat nu en period, och liksom mycket har talat för att vi ska gå i den här riktningen, och jag tycker det är helt rätt i det läget som vi befinner oss i nu. Kan du utveckla, vad menar du, vad är det för läge? Kan du beskriva utifrån din arbetssituation? Ja, och här är ju viktigt, det krävs ju en omställning nu i hur vi tänker på den här sjukdomen. För det som har hänt då, tidigare har det ju varit en oerhört allvarlig pandemi. Många har lidit jättemycket, många har varit svårt sjuka, man har förlorat anhöriga och så vidare. Och nu så får vi ställa om till den nya situationen. För det som är det allra viktigaste i detta, det är ju att vi har haft den här, som jag skulle säga, väldigt väl genomtänkta och framgångsrika vaccinationsprogrammet vi har haft i Sverige. Det är så många som nu är vaccinerade och har ett gott skydd mot sjukdomen. Samtidigt som omikron också har spridit sig väldigt, väldigt mycket. En stor del av Sveriges befolkning kommer att ha blivit infekterade med omikron om man inte redan varit inom en närtid. Och det är klart att då är det så att när nästa variant kommer, eller även som det ser ut nu, är man bara vaccinerad och har ett skydd, så är risken att man ska bli svårt sjuk väldigt liten. Och det är också det vi ser i sjukvården. De som kommer in nu och är svårt sjuka av covid, det är nästan bara ovaccinerade. Så att där är inte det, det är inte ofarligt på något sätt, utan det är, och det har man ju tryckt på under den här presskonferensen också, hur viktigt det är att de som ännu inte är vaccinerade verkligen gör det, för att där är det fortfarande stor risk att bli svårt sjuk. Men hur stort skulle det trycket kunna bli om det kommer fler ovaccinerade som blir sjuka? Nej, men jag tror vi har så enorm smittspridning just nu och har haft, och jag tror att någon stor ökning utav dem, det tror jag inte att det kommer bli. Men däremot, så länge det är en sån här stor smittspridning i samhället, så gäller det ju verkligen, om man är ovaccinerad, att man är försiktig. Och jag vet att varje gång jag säger det här så får jag arga mejl efteråt, för många som inte tror att det är sant, va? Men på sjukhuset ser vi varje dag, och det behöver inte vara jättegamla personer, utan det kan vara medelålders och unga utan riskfaktorer, men som kommer in allvarligt sjuka med covid-19 för att man inte är vaccinerad. Så det är ett reellt problem. Men däremot att det skulle öka väldigt mycket när man släpper restriktioner, det tror jag inte. Smittspridningen är redan så väldigt stor, så att det kommer nog bli en marginell skillnad. Mm. Du är ju positiv, men finns det några andra risker som du vill framhäva ändå, som skulle kunna dyka upp? Risker finns alltid. Det är ju aldrig så att man kan säga att det är noll risk med någonting. Och det finns ju grupper som då har en risk under en sån här period. Det kanske inte har så mycket med restriktioner att göra, men det är någonting vi ändå måste tänka på. Och dels är det ju att skydda de sårbaraste, och det handlar ju om personer som är gamla och har sjuka av andra skäl. Att man verkligen ser till att inom vård och omsorg arbeta så smittsäkert det någonsin går, och att de här individerna då har fått 3 vaccindoser. Och så finns det en grupp, och det handlar om de som inte svarar på vaccinationen därför att man har en immunbristsjukdom av något slag. Och därför har en ökad risk att bli svårt sjuk, och det måste vi kunna hantera. De här personerna måste fortsatt vara försiktiga under perioder med så här stor smittspårning, och samtidigt veta att vi kan erbjuda behandling inom sjukvården om man just tillhör den här gruppen som har ett väldigt dåligt immunförsvar. Så att där är ju någonting vi måste hantera på ett annat sätt. Kritiker som menar att smittspridningen fortfarande är hög i det här läget, som du precis själv har sagt, och att man borde ha is i magen och vänta lite längre. Men du tycker ändå att det är bra att vi öppnar upp redan i nästa vecka då. Hur kommer det sig? Ja, det där är ju en pedagogisk lite utmaning, kan man säga. För att det är precis så att vi har en jättestor smittspridning, och vi kan hända att vi är på toppen nu, men det vet vi ju inte riktigt. Och det liksom fortsätter att vara väldigt stor smittspridning. Men det vi ska komma ihåg då, det är ju 2 saker. Det ena är att restriktionerna har visat sig ha väldigt liten effekt på att bromsa den här smittspridningen. Och dessutom återigen då, att har man ett immunologiskt skydd, om man haft infektionen nyligen, är man vaccinerad med 2 doser, och helst 3 doser då, framförallt om man är äldre eller skör, så är det väldigt liten risk att man blir svårt sjuk. Man kan få det som en rejäl förkylning och med feber och så, men att man ska behöva sjukhusvård är så liten. Och det har vi ju sett nu, att trycket på sjukvården ökar inte med patienter som
behöver vårdas på grund av covid-19. Trycket på intensivvården har inte ökat heller, utan då är det, tycker jag, läge att det finns ingen anledning att dra ut på det här och ha restriktioner under en längre period. Tack så mycket för att du var med oss, Magnus Gisslén, och förklarade lite om hur du tänker här. Ja, vi pratade alltså om att Sverige kommer släppa nästan alla restriktioner för vaccinerade onsdag 9 februari. Ja, och varför kommer det här beslutet just nu? Lena Melin, vår inrikespolitiska kommentator, vad tror du? Ja, det beror ju på det som Magdalena Andersson sa i början av den här presskonferensen, att trots att jättemånga blir dåliga av den här omikronvarianten, så blir man ändå inte så sjuk. Så belastningen på sjukvården är tolerabel. Och det finns ju heller ingen anledning att liksom förlänga det här bara för förlängandets egen skull. Det verkar som att man blir sjuk i alla fall, även om man har trippeldoser i sig. Och då är det väl bara så att face the facts. Vi kommer kanske få en enklare släng av det här. Men nu kan livet fortsätta som vi hade hoppats att det skulle göra. En del illvilliga tungor vill ju hävda att det kommer det här just nu när det är valupptakt. Är det valfläsk? Men nej, det är avfärdar du bestämt. Ja, det tror jag att det har dugg med saken att göra. Därför att det här, i botten så handlar det ju här om vad Folkhälsomyndigheten gör för hemställan till regeringen. De ska ju bland annat under dagens lopp hemställa om att covid-19 inte längre klassas som en samhällsfarlig eller allmänfarlig sjukdom. Och det kräver en lagändring, så det här är inga lättvindiga saker som sker. Så i botten så handlar det om Folkhälsomyndighetens bedömning av smittskyddsläget, och jag tror inte att de tar några partipolitiska hänsyn. Nej, och Karin Tegmark Wisell på Folkhälsomyndigheten, hon svarade också på den här frågan om det inte är för tidigt. Vi ska ta och lyssna på vad hon sa under presskonferensen. Så sammantaget, det förbättrade kunskapsläget, läget inom vården i förhållande till smittspridningen och den kraftigt stigande vaccinationstäckningen innebär ett nytt läge och gör att vi kan öppna upp samhället. Inte minst för alla vaccinerade. Beskedet idag är därför att restriktionerna slopas från den 9 februari. Och samtidigt så uppmanar vi alla arbetsgivare som har personal som arbetar hemma att planera för en successiv återgång till arbetsplatsen. Nej, men det finns många olika aspekter att titta på den här pandemin. Vi har till oss en skyldighet att se till hela folkhälsan, den lagstiftning som står oss till buds. Och vi har gjort en noga analys och värderat de konsekvenser som fortfarande finns av pandemin, som vi har nämnt här. Och det är vår absoluta övertygelse att nu har vi kommit till den punkten där vi behöver gå vidare i nya åtgärder. Precis som du inledde med att säga, så ser utvecklingen lite olika ut i olika länder. Och när varje land når den här punkten där det faktiskt är så att åtgärderna till följd av pandemin har en större negativ konsekvens på såväl folkhälsan som samhället, då måste vi ta det här steget. Men inget land kommer gå igenom den här pandemin obemärkt, och det finns olika bedömningar, men det är vår absoluta övertygelse att nu är vi i en situation där vi behöver ta det här steget. Ja, det var alltså Karin Tegmark Wisell som kom där efter Magdalena Andersson. Och pratade också delvis om att det får mer negativa konsekvenser på folkhälsan och samhället att fortsätta med restriktioner. Lena Melin, vad tänker du om det? Nej, men det har ju verkligen kommit upp under de här åren, och det har vi väl alla själva erfarit också, att vi är flockdjur. Vi trivs inte att sitta inspärrad i en garderob och vänta på bättre tider. Det har ju varit påtagligt, och en grupp som särskilt lyfts fram i de sammanhangen är barn och ungdomar, som tydligen mår ännu sämre än lite äldre av att inte liksom relatera till andra människor som de brukar. Ja, men det isade nästan lite i hjärtat på mig nu när du sa under de här åren. För det är väl tredje året vi är inne på nu med pandemin faktiskt. Ja, alltså i världen är det ju så. I Sverige slog det till på allvar först i början av februari. Så att det är ju 2 år minus en månad. Mm. Hur viktigt är det då att samhället kommer igång då också? Nej, men det är ju jätteviktigt för pandemin. För som statsminister Magdalena Andersson påpekar här, så är det ju så att de här
åtgärderna som regeringen och riksdagen har vidtagit under de här två åren har kostat, för att så att säga lindra konsekvenserna av den här pandemin, har kostat 400 miljarder. Så att samhället ändå puttrar på i sån relativt vad ska säga, oförminskad fart beror ju på alla dessa miljarder som så att säga har östs ut över dels de särskilt drabbade branscherna, men också alltså man har ändrat sjukförsäkringen och såna här saker för att folk verkligen inte ska känna att de inte har att de kan stanna hemma, att de har råd med det. Vad tror du betyder det för folk på individnivå? Du pratade lite om barn, men ja, folk överlag. Nej, men jag tror inte man behöver gå längre bort än till sig själv. Och det är klart att det känns ju jätteroligt. Det är ju verkligen en glädjens dag idag. Samtidigt så tror jag att jag inte är den enda som känner en lite naggande oro över att det kanske är för bra för att vara sant. Vi har ju varit med om det här några gånger nu under de här åren, att det har kommit lättnader och sen så har restriktionerna trappats upp igen. Men nu är det inte så att nu är det ju så att i princip så försvinner ju alla restriktioner förutom de som inte är vaccinerade, så att så här rent bord har vi ju inte haft sen före pandemin. Kommer du själv att fira någonting då? Jag hade faktiskt tänkt att gå på en bar ikväll med en kompis, så att jag tror att det kommer bli något extra bra där. Toppen. Vart ska ni gå då? Det har hon sett ut. Jag kommer inte ihåg vad det hette. Ifall man vill hänga med Lena Melida. Men tack så mycket för att du var med. Och fortsätt håll er uppdaterad och läs mer om att ja, nu kommer en Freedom Day onsdag nästa vecka. Då kör vi. Då är det inga mer restriktioner för alla som är vaccinerade. Men en del gäller fortfarande för ovaccinerade. Men läs mer. Nu tackar vi för oss.